och klev av i regnet och svor en stund. Vad fan ska fara idag från San Pedro de Alcantara? Där gick tre män från en vagn i regnet, dragen av en mula. Till krogen i regnet får vi tre konjak, men det ska vara konjak från Alcantara. Där stod tre män på en krog i regnet och drack och tänkte, det är gott med konjak i regnet, det är äkta vara i Pedro de Alcantara. Där stod tre män på en krog i regnet och såg på regnet och tänkte, det regnar ute, får vi tre till det dumt att spara på konjak i Alcantara. Där stannar tre män från en vagn i regnet, dragen av en mula. Till krogen i regnet det svor en stund. Vad fan ska fara idag från San Pedro?